John Guidetti har alltid gjort mål igen. Vad säger du om hans form den senaste tiden? Att den är fortsatt bra trots att han inte får så mycket speltid som han själv skulle vilja skulle jag säga. Han åker in mycket in och ut i laget trots att Celta Vigo har haft en del skador. De värvade en ny anfallare i januarifönstret från Frankrike som har fått en del speltid och dessutom gjort mål. Men Guidetti fortsätter att visa att han är tålmodig och beredd att vänta på sin chans och jag tycker att han har tagit den många gånger om nu. Vilket vi ser även här idag när han gör mål borta mot Barcelona som du säger. Och vad säger du om hans mål då? Det kom till på straff och um, han ville verkligen ta straffen själv trots att lagkamraterna ville att han skulle lämna bollen ifrån sig. Ja, en straff som han fixade på egen hand också. Eh, där han, det är ju ingen tacksam uppgift att spela en som ensam anfallare borta mot Barcelona för någon spelare i världen. Eh, att John Guidetti gör det med så pass mycket vad ska man säga, vilja och, och ingivelse att han, att han löper till sina den straffen som han ju som sagt, då fixade på egen hand. Det, det säger mycket om hans insats och hans mentalitet. Eh, att han ville ta straffen tycker jag också visar på att han har mycket stort självförtroende. Han missade sin förra straff för Celta Vigo men tvekade ju inte ett dugg när det gällde att ta den här straffen. Så att, eh, bara Bra nyheter från när gellgång